Hej på er och välkomna till en mukbang. Om ni kollar på min Instagram och följer mig där så bad jag er om frågor för en Q&A. Men jag ändrade mig och bestämde mig för att göra en mukbang istället, för jag insåg att det var ett tag sedan jag gjorde en. Jag tycker alltid det är roligt att kunna catch up med er och svara på era frågor och så, för att keep up the contact, you know. Så jag har ju varit på mitt favoritställe som vanligt. Det är ju Max, alltså jag älskar verkligen Max. Men för att change it up a bit så har jag ju valt att prova något nytt. Och det är ju den här salladsburgaren som alla influencers pratar om. Det är ju typ spicy chicken fast man byter att det är sallad. Typ. Ja. Alltså jag gillar inte burgare generellt. Så jag hoppas att jag kommer gilla det här. Det låter ju gott. Vi får se. Sen så har jag lite annat. Jag har lite pommes och... vad heter det? Mozzarella sticks. Dip. It's gonna be a fun time. Det var inte det bästa att ha håret framme. Har jag alltid vanlig cola. Så jag kan inte dricka zero. Det är ju verkligen icke gott. Nu ska vi se. Vi har green and garlic. Nu har inte jag någon påse. Ja, jag utnyttjar den. Oh, den påsen vi fick. Och såklart cheddar dippen. Alltså den är så nice på Max att den är varm. Dock så älskar jag ju McDonalds cheddar dip, så I'm not gonna lie. Ska vi först smaka lite innan vi drar igång med frågor och sånt här? Hjälp, alltså jag köper aldrig hamburgare, utan jag köper alltid nuggets och sånt. Och saker jag kan dippa, så det här blir något nytt. Liksom jag cravar ju aldrig, oj, okej, det här var ju inget speciellt. Vart är majon? Aha, den är under. Ja, den ser ut så här, det var, okej, okay. Sallad och kyckling. Wow. Den var god. Så gurka och majonnäs och så. Mm. Det gillar vi. Okej. Okay. Så jag svarar på lite frågor. Vi drar igång. Märker du någonsin av att du inte gått gymnasiet? Ångrar du det eller är du nöjd med valet? Alltså så här. Mitt val att inte gå gymnasiet, det hade ju ingenting att göra med att jag typ var skoltrött eller... ja, sådana här saker. För att jag tyckte verkligen om skolan. Det var liksom inte det som gjorde att jag inte gick gymnasiet. Utan det var ju liksom att jag blev så mobbad och nedtryckt att jag... alltså, det var ju riktigt illa läget. Och det är någonting som jag... japp, det blir ju tungt nu redan den här videon på en gång. Men det är inte någonting som jag har velat gå in i så här jättemycket och prata om det. För att det är väldigt känsligt för mig. Och det är det, alltså jag var så deprimerad att ja, jag hade väl väldigt lite livslust. Och att fortsätta då på gymnasiet med de människorna som mobbade mig, ja, det såg väl inte jag som alternativet då. Utan det var ju lite mer överlevnadsinstinkt att få mig att komma på fötter igen. Och då gjorde jag inte gymnasiet helt enkelt. Ja, så att jag har alltid gillat skolan. Så det är därför snarare att jag tycker det är tråkigt att jag blev hindrad med en skolgång. Och jag hade inte möjlighet att gå på gymnasiet som var väldigt långt bort och sådär. För jag gillade alltid skolan. Jag tyckte det var roligt. Jag älskar engelska skolan. Gillade matte mycket när jag var yngre. Tills det blev svårt. och sånt där. Och... jag kom alltid bra överens med lärarna. Tyckte de var sköna liksom. Och sådär. Så det var ju aldrig det som var problemet. Problemet var ju att ingen gillade mig. Och att jag blev dundermobbad liksom. Ja. Hemskt. Jag gillar det här. Jag har haft lite problem med magen också. Så att. Nu är det ju inte bröd på den här. Så jag vill se lite hur min mage reagerar på det. Den är spicy alltså. Jag tyckte om det. Det blir lite så här umf. Helt enkelt. Så att nej, jag ångrar ju inte valet. Jag har ju klarat mig rätt bra. Trots att jag inte gick gymnasiet. Och jag har aldrig märkt av det. Liksom att nej, jag gick inte gymnasiet så. Kanske för att jag inte har sökt jobb på det sättet. Och ingen frågar om mina betyg liksom. Okay.
Det var ju väldigt, väldigt mycket frågor om bröllop och mig och Carl och sånt här. Så att ifall ni är tröttna på att höra på det, don't watch this video. Men det är ni som bestämmer frågorna, så jag kan inte göra så mycket åt saken. Och då är frågan, du kanske har svarat på detta innan, men vems namn kommer ni att ta efter bröllopet? Nu är det någon som går runt min bil här. Eller jag vet inte, vi har inte pratat om det. Men alltså det är, man brukar göra väl att man tar mannen, men man kan ju ta mitt också. Men jag tror att vi kommer ta hans. Eller kan man ha dubbelt? Ska jag ha Lisa Jonsson Centio? Uff. Nej, jag vet inte hur sånt funkar faktiskt. Men ja, vi får se. Det är ett tag kvar, så vi får se vad det blir. En surprise. Vad vill du göra när pandemin är över? Jag vill så himla gärna resa. Alltså jag och Carl, vi har ju verkligen pratat så mycket om att vi ville åka ut i världen. Mest typ för att han vill visa mig i världen. För att han har ju rest så mycket mer än vad jag har gjort. Liksom. Jag har ju knappt varit utomlands liksom. Så att jag är ju väldigt taggad på att kunna åka till varma länder. För att jag har aldrig varit på en solsemester i hela mitt liv. Aldrig. Jag kommer ju från en familj med alltså väldigt många barn. Vi var ju 6 barn är vi. Och ja, pengarna har liksom inte räckt till och vi har inte haft möjlighet att kunna åka utomlands så mycket. Någon gång har vi varit i Holland för att min mamma är från Holland. Och sådär. Men det är inte någonting jag har känt såhär, åh vad jag har saknat att åka utomlands liksom. Det är, ja, jag har inte haft något intresse av det förrän typ nu. När jag blivit äldre liksom. Jag hade väl annat på tankarna än att åka utomlands. Skulle du kunna tänka dig att adoptera ett barn? Vi har ju pratat väldigt mycket om det här på kanalen med barn och sånt här. Och alltså ta mina ord försiktigt. Alltså jag är 19 år. Och innan så var jag verkligen så här, innan jag träffade Carl typ, då var jag så här att men jag ska bli en ung mamma och så. För att det var så jag var uppväxt med liksom. Och det var någonting jag bara sa för att det, ja, det var så jag var uppväxt. Jag tänkte inte så mycket på det och det var så långt ifrån vart jag var i livet. Att ja, men det lät väl bra. Men nu när jag är liksom 19 och liksom när man klassas som typ ung mamma, då är man typ 21 kanske. Och jag ser inte mig ha barn när jag är 21 liksom. Så att nej, jag ser väl inte mig att bli en ung mamma liksom. Och sen så som jag också har pratat om är att jag, alltså min största rädsla är ju förlossning. Alltså jag har en sån förlossningsskräck. Oj. Att det är liksom löjligt. Det är, jag är liksom inte rädd för döden, men jag är rädd för att föda ett barn. Liksom. Men jag har börjat vänja mig med tanken med att föda ett barn. Det är fortfarande så här, ah nej jag är rädd. Men jag börjar vänja mig med tanken så. Men alltså att skaffa barn är ju rätt långt ifrån vart jag är just nu. Samma med Carl. Det är ingenting vi vill just nu. Utan vi vill ju resa och sånt när pandemin är över och liksom göra sådana saker. Så att för båda så vi vill ju inte ha barn nu. Men jag kan absolut tänka mig att adoptera ett barn när jag är i det stadiet att jag skulle vilja skaffa barn. Så att jag kan ju tänka mig att ha både biologiska och adopterade barn. Alltså jag hade verkligen kunnat tänka mig att alltså adoptera i mitt land så att säga. Inte så här att åka till det här landet för att adoptera. Utan jag, det finns väldigt många barn som behöver ett hem här också. Liksom. Kan jag tänka mig. Några planer på fler husdjur? Nej. 2 katter, det räcker gott och väl just nu. Speciellt när vi bor i lägenhet. Alltså hade jag velat ha något mer ansvar för någonting, så hade det varit att skaffa en hund. Men jag vill inte ha en hund här där jag bor nu. Alltså så får jag tänka alltså, om många år framåt. Vi kanske bor i ett hus och så här att man kan ha en hund då. Det är mysigt. Men jag känner inte att jag har tiden för en hund. Eller jag har ju, jag hickar. Jag har ju tiden om jag skulle vilja. Men nej. Det är ett större ansvar än en katt liksom. De är väldigt så här frigående om man säger så. Så att de, nej. Inte just nu alltså. Men min favorithundras är egentligen samojed. Men jag skulle inte kunna skaffa en samojed.
För att jag kan inte ge den det den behöver. Jag är verkligen så att jag skulle inte adoptera en hund för att den rasen är söt, utan för att jag ska kunna ge den det den behöver. Och jag kan inte ge en sam och ge det den behöver, för att det är en polarhund och har sina behov liksom. En ras som jag gillar som är en sällskapshund, det är eurasier. Det är också en sån här fluffig björn liksom, men att de är, ja, sällskapshund helt enkelt. Hur får jag min sambo att börja hjälpa till med hemma? Så som att tvätta och laga mat själv och så vidare. Jag vet inte, alltså, för oss så är det kommit naturligt. Carl, han är ju så att han kan inte sitta still för länge. Han är verkligen så här att han måste göra någonting. Och det går liksom inte riktigt att bara sitta och göra ingenting, utan han måste veta, men det här ska vi göra nu, och då gör vi det liksom. Så därför är han verkligen så att han går runt och plockar och dammsuger ifall han märker att det behövs. Så ja, så här. Och att laga mat är ju någonting som vi tycker är kul att göra tillsammans. Just nu, för vi har ju börjat med HelloFresh nu. Och det har gjort att det också är väldigt roligt så här, att testa nya grejer tillsammans. Det blir liksom som en aktivitet att laga en ny maträtt, smaka på den och såna här saker. Så att för oss har det aldrig varit ett problem att man måste tjata på den andra, typ, ja men du gör inte tillräckligt av det här, utan vi är väldigt bra på att, ja, dela upp det liksom. Så här, ja men nu ska vi städa, du är det, jag gör det, ja sådär liksom. Och hålla undan efter sig. Snarare vill jag att jag kanske är dålig på att hålla mina kläder i garderoben. Ni vet, det är inte lätt alltid. Men jag tycker att vi är bra. Men alltså, om man har problem med det i sitt förhållande, då skulle jag säga, alltså, prata. Alltså, det kommer ju inte lösa sig hokus pokus från ingenstans, utan man måste ju ta tag i det och prata om det och upp, vad säger man? Säga vad man känner och tycker, och att man tycker att det är jobbigt att man själv gör väldigt mycket och att man inte får den hjälpen, så att det blir lika fördelat så. Så att det är väl det lättaste att göra, att prata om det liksom. Och sådär. Känner du dig ensam nu när det inte går att träffa någon? Alltså, jag är ju verkligen så här, jag är väldigt bekväm med att vara själv. Och ja, alltså, jag är ju en introvert liksom, så jag trivs ju med att vara själv. Men samtidigt, jag tycker att det är roligt att vara med människor. Men också att jag trivs när jag inte är med människor. Alltså det är inte så att jag är inte en sån som mår dåligt om jag inte får träffa folk. Och liksom såhär, ni förstår. Så att för mig har den här pandemin inte tagit lika mycket, alltså i det sociala liksom. Och sen så, jag har ju turen att jag bor ju med någon. Och vi har så roligt, alltså vi är varandras bästisar liksom. Så att vi har ju så roligt tillsammans när vi är hemma och hittar på grejer och ja. Liksom så här, så att, nej, jag känner mig inte ensam. Men det är som sagt, jag bor ju med någon, så jag har ju turen på det sättet. Och att jag är introvert. Jag kan ju föreställa mig liksom hur jobbigt det är för någon som är väldigt extrovert och behöver träffa folk för att må bra och sånt här. Och tänk om man bor själv eller så här. Det kan jag förstå är väldigt, väldigt jobbigt. 100%. Hur ser du och Carl på barn? Sker det inom en snar framtid eller ska du vänta länge? Inte inom en snar framtid. Vi är inte sugna på barn nu på ett bra tag. Vi har annat som vi vill göra. Och vi har ju våra bebisar hemma. Våra katter. Som vi tycker om väldigt, väldigt mycket. Våra fur babies. Åh nej. Vi är inte i det stadiet i livet. Varför just rasen ragdoll? Alltså så här, jag har velat ha en ragdoll sedan jag var 10. För att jag, ni kanske minns Boppan, hon står ju på ett stall hemma i Göteborg. Och de hade en ragdoll. Och han var så fin. Han hette Pave, har jag för mig. Pave? Jep, jag har inte sagt det på så länge. Pave. Ja, han var som Alfons i färgen. Och sen dess så blev jag bara blev stört kär i rasen ragdoll. Men vi hade aldrig möjligheten att ha en ragdoll. Så då tog jag tag i det sen när jag träffade Carl. För då, ja, hans föräldrar har ju ragdolls och haft många ragdolls genom åren.
Så att då tänkte jag, nej, nu är det menat. Och Carl är också så kattälskare som jag är, så det är väldigt roligt. Det är inte bara jag liksom. Han älskar ju djur. Och djur älskar honom. Alltså våra katter gillar typ honom mer än mig. Alltså det är så här, när han tar upp en katt, den bara blir så lugn och bara myser. Investerar du sparade pengar? I så fall hur? Ja, jag investerar pengar. Mm. Och det är någonting som jag började med rätt nyligen. Jag sparar då i fonder. Alltså jag kan inte jättemycket om fonder. Jag har ju fått hjälp från en som vi känner. Som hjälpte mig att komma in i det liksom. Men ja, det är väldigt käckt. Jag trivs med det liksom för min del. Och sådär. Men är man intresserad av det så får man läsa på. Eller fråga någon som är bra på det. Och sådana saker. Jag är inte jätte bra på det. Hur många gånger har du bytt lägenhet? En gång. Från vår förra lägenhet då. Till den vi har nu. Den lägenheten som vi hade förut. Det var ju Karls lägenhet. Han flyttade in där långt innan. Det kom på tal att vi skulle flytta ihop. Men, så att den var ju lite liten sen när jag flyttade in. Så att det får plats med grejer och så. Men det funkade ju i början. Men sen så kände vi att nej. Nu flyttar vi till någonting som är vårat tillsammans. Det blev ändå så att jag fick ju liksom fixa ordning och göra det fint och så. Han bryr sig inte så mycket och sånt. Så jag fick göra det liksom. Men det kändes fortfarande ändå som att men det är Karls lägenhet. Kändes det som att jag sov över hos honom ibland alltså. Okej, okay, inte så illa men alltså. Ja. Det var en väldigt rolig grej liksom att sen kunna flytta till någonting tillsammans. Och ja. Vårt lilla hem helt enkelt. Mm. Vad för bröllop vill du ha? Jag har ju pratat om det tidigare gällande bröllop. Så att vi vet inte hur vi vill göra. Ifall vi vill ha ett bröllop eller ifall vi vill bara gifta oss borgerligt. Alltså inte ha ett bröllop. Och alltså det har pendlat. Alltså liksom vi blev förlovade i augusti. Och alltså det har gått fram och tillbaka jättemånga gånger. Alltså först så ville jag inte ha ett bröllop. Sen så blev jag mer sugen på tanken och ville ha ett bröllop. Nu är jag tillbaka i att jag inte vill ha ett bröllop. Nej. Jag är liksom inte bekväm med att stå i centrum på det sättet. Jag vet inte. Det känns ångestfullt. Men det kan ju också förändras. Alltså vad vet jag. Det har ju pendlat flera gånger redan. Så det kan ju pendla ännu mer tills det går att gifta sig. I och med pandemin. Liksom. Men så som vi tänker i nuläget, det är att vi gifter oss borgerligt och sen så åker vi på en härlig honeymoon någonstans exotiskt när det går att resa. Så det är våran tanke nu. Vi känner väl att vi hellre lägger lite mer pengar på att åka till något fint ställe och få en sån upplevelse som man and wife helt enkelt. Mm. Jag tror att vi kommer uppskatta det väldigt mycket. Sen då. Ja. Mysigt. Min lilla Kalis. Alltså jag är så kär av honom. Det är helt sjukt. Mm. Kan du någonsin bli ledsen över att inbilla dig att du gillar Karl mer än vad han gillar dig? Nej. Det ska jag inte kunna säga. Visst, någon gång har man väl tänkt så. När man har haft en dålig dag. Man bara, gillar du mig? Och så här. Men vi är väldigt bra på att försäkra varandra. Eller visa vår kärlek till varandra. Och prata om det liksom. Ja, försäkra varandra hur mycket vi tycker om varandra. Hur mycket vi älskar varandra. Och betyder för varandra. Så att nej, jag känner inte så. Jag vet inte om det var en hint typ. Alltså, att hon tycker att Carl inte gillar mig lika mycket som jag gillar han. Alltså såhär i videos, vi är inte sådana som ska på pussa och vara liksom närgångna i videos. För att han känner ju redan att det inte är superbekvämt att vara på video. Alltså det är någonting han måste vänja sig med. Och då skulle vi inte hålla på och pussa och sånt i videos. Alltså det behövs inte, så att säga. Men alltså ni som har ett förhållande, ni vet ju att bebisrösten, den åker ju fram när man är själva. Men alltså han är verkligen helt underbar. Alltså jag har aldrig
Alltså jag känner mig så säker. Alltså han är verkligen helt magisk. Alltså så snäll igen. Han är så lugn och snäll. Och alltså jag gillar att han är väldigt så här säker i sig själv. Att det inte blir någon så här problem på det sättet. Och sådär. Alltså vi är väldigt bra på liksom visa uppskattning tycker jag. Och liksom säga att varandra är duktiga när man har gjort någonting. Och ja. Show affection så att säga. Oh, jag måste andas lite. Det är lite kallt i bilen så jag blir lite snuvig. Helt immigt i bilen. Varför har du tagit bort din video där du snackar om pubertet och sånt? Skäms du? Oj, oj, oj. Nej, alltså ifall ni tror det. Alltså det, så är Steppen verkligen inte. Jag skäms absolut inte för att prata om pubertet och mens och sådana saker. Jag är väldigt bekväm faktiskt med att prata om sånt. Så att nej, jag skämdes absolut inte för den videon. Det var snarare så att jag inte blev nöjd med den. Så jag tog bort den och kände att, ja men, jag vill göra om den i så fall. Men sen har inte det blivit av. Men jag skäms inte för att prata om sånt. Jag tycker det är väldigt naturligt, alla går igenom det. It's not a big deal. Bara det att jag inte blev nöjd med videon och hade velat göra om den i så fall och göra den på ett bättre sätt. Så det vill jag då. Nej. Vi kan prata om det redan nu. Jag ska. Jag fick mens när jag var 12 år gammal. Tror jag. Nej, jag kanske inte hade fyllt 12. Jag kommer inte ihåg. Jag fick den i skolan. Jag upplevde att det är någonting som har hänt där nere i trosan. Men jag tänkte inte mer på det på dagen. Sen kom jag hem. Satt mig på toan. Och där var det. Då insåg jag. Upp. Nu har jag fått mens. Och jag satt och gapade. Jag bara. Nere i trosan. Ja, så det var min historia om mens. Jag tycker inte att det är jobbigt att prata om överhuvudtaget. It was a fun time. Okej, jag ska inte ta i. Nej, men. Vart fick du inspirationen till din nya stil? Alltså färgglatt. BTV, jag älskar det. Tack så mycket. Vart du fick inspirationen? Ja, men det var väl Instagram då. Jag följer många konton. Nej, men jag följer många som håller på med kläder och sånt. Och ja, jag brinner ju för kläder. Alltså det har ni märkt under åren. Jag älskar verkligen kläder så mycket. Så att min stil, den utvecklas ju liksom. Och jag tycker det är väldigt kul och så. Så att jag föll för den här stilen när jag såg den på Instagram. Och trivs väldigt bra i det. Men sen, min stil kommer antagligen förändras så som den har gjort i alla år. Och det är helt okej, jag tycker det är väldigt roligt med kläder och så. Men som det ser ut nu så, I love it. Kolla, jag fick den här i posten. Så snällt. Jag får ju väldigt mycket kläder och smycken och sånt. Så att jag köper inte så mycket kläder. Just för att jag får väldigt, väldigt mycket. Liksom alla mina typ färgglada smycken. Alltså mina örhängen har jag fått, mitt halsband har jag fått dem ifrån Caroline. Vad heter det? Caroline Svedbom. Heter det så? Den här ringen och den här ringen har jag fått. Och den här har jag fått av Carl. Ja, så att, och den här har jag fått. Ja, så att. Vad tycker du om tatueringar? Alltså jag är verkligen så antingen eller. Antingen så ska jag inte ha någon tatuering. Eller så ska jag ha några små. Jag har alltid tyckt att det varit fint med tatueringar. Men det är bara att jag tidigare inte känt att jag velat ha det. Och då har jag inte skaffat dem liksom. Men. Alltså jag är ju lite sugen på att skaffa en. Alltså jag ska inte ljuga för er. Det är ju lite kul. Alltså jag menar, om jag skulle göra min typ första tatuering, då skulle jag göra den på ett ställe som inte någon hade sett. Så att ja. Men bara att jag hade tyckt att det var fin själv liksom. Så att jag har ju liksom sparat på mobilen massa fina små tatueringar så. Men jag har inte gjort någon, men jag skulle gärna vilja i så fall göra något som har med self-love att göra. Då det är någonting jag väldigt mycket brinner för. Och sen så något för min tro då, jag är ju kristen. Så det är väl i så fall det liksom. Hur går det med boyberoendet? Ja, det ska jag säga, jag har uppgradat till en vuxen version. Och det är iskaffe. Alltså jag är besatt av iskaffe. Det är liksom, alltså det är liksom orimligt. Jag är så besatt av det.
Har du varit full någon gång? Vi kan ta och prata lite om min relation till alkohol. För det är ju en väldigt bra grej att prata om, i och med att jag har många i min ålder och så som... som följer mig och sådär. Och så många som är yngre än mig. Och min relation till alkohol, det är att när jag var yngre... Alltså jag kommer inte från en familj som dricker mycket alkohol och så. Alltså ytterst sällan liksom. Ja, inga av mina syskon heller varit intresserade av alkohol på det sättet. Jag har fått smaka på alkohol. Typ, alltså doppa tungan typ. När min pappa eller mamma har haft någonting. Första gången jag drack en riktig drink liksom. Det var förra året faktiskt. Så att min första upplevelse med alkohol var förra året. Det var liksom då jag drack, ja men en riktig drink. Jag drack hela drinken. Ni förstår vad jag menar. Inte bara doppa tungan i någonting. Det var Skärgårdsfestivalen som skulle vara här i Karlskrona. Och då så här skulle vi ha ett litet häng hemma hos oss och sådär. Och så skulle vi ut och äta och ja, hänga lite så här. Och eftersom att jag aldrig hade druckit alkohol på det sättet innan, så ville jag se lite, okej, men hur känns det? Hur kommer jag klara det? Vilken gräns liksom? För att jag är väldigt, alltså sen tidigt så här, att jag inte vill bli full. Det var min, alltså, tanke redan från början innan jag testade alkohol liksom, att jag vill inte bli full, det är ingenting jag är intresserad av. Jag vill inte ha den upplevelsen. Så därför ville jag känna av lite, okej, men vad händer om jag dricker en sån här eller dricker det här? Jag vill liksom inte ha det här hänget och dricka massa utan att jag har testat innan. Ja, alltså så här bara en säkerhetsgrej liksom. Min mamma hjälpte mig och jag fick testa lite under kvällen hemma. Och jag märkte väl väldigt snabbt att jag har en tolerans för alkohol. För att, ja men alltså jag drack ju en del grejer liksom. Men det hände ju ingenting för mig. Så att, det var ju väldigt skönt att veta, okej, att jag har en väldigt hög gräns. Eller vad säger man, en tolerans. Alkoholtolerans. Och det var ju bra för mig att veta, okej, vad klarar jag av liksom för att inte gå till den gränsen att bli full. Alltså den gången hemma, jag blev inte ens salongs. Alltså jag kände inte av någonting. Så nej, jag har inte varit full någon gång. Jag vill inte bli det, jag har inget intresse av det. Jag har väldigt mycket hicka. Jag liksom gick ju direkt till det här att mysdricka. Jag dricker ju endast för att jag uppskattar det. Liksom dricka något gott. Och sådär, att man tar typ ett glas vin till maten och sånt här. Eller ja, ha en myskväll hemma, dricka ett vinglas liksom. Ja. Så att jag har väldigt, väldigt lite erfarenhet på det sättet med alkohol. För att jag har aldrig varit full. Det enda jag har varit i typ lite salongs typ. Men för mig, jag känner typ inte av så mycket. Ja, jag har väldigt lite erfarenhet kring det liksom. Och det är jag väldigt glad över. För att jag vill inte... något mer än det liksom. Så att jag har alltid bara velat dricka det som jag tycker är gott. Inte massa äckliga groggar, någonting. Det har jag aldrig gjort. Riktigt. Förutom typ den gången jag testade hemma då. Men de var ändå rätt goda. Jag har bara varit ute en gång. En gång och aldrig mer. Jag fick en dunderpanikattack. Ja, det var det värsta jag varit med om. Så det var typ någon av de första gångerna jag och Mikael var med varandra. Så då ledde han mig hem och jag så fick en panikattack utanför. Alltså det var så hemskt. För att jag liksom, ja nej, fruktansvärt. Jag klarade inte av den miljön. Min ångest fick rikspanik rent ut sagt. Så jag, nej, aldrig igen. Det är inte min miljö. De jag var med vill gärna ut. Men jag följde mig helt enkelt och det var ingenting för mig. Och då vet jag det och det kommer jag inte göra igen. Helt enkelt. Känner du att lägenheten är färdigställd nu? Eller finns det något mer du vill göra? Alltså sovrummet har vi typ inte gjort så mycket med. Och sånt där. Vi köpte igår en avlastningsbord. Som vi ställde där i hallen emellan. Ja, den här gången till köket typ. Och så jag behöver en spegel upp på väggen där. Och lite vaser och sånt. Alltså jag tar det successivt. Så. Det är ingen brådska liksom att få allt föreställt. Vi fick ju mycket gjort i början liksom. Så det är väldigt skönt. Men sen så nu har vi tagit lite lugnare. Och ja. Det är ju bara bott där i några månader. Så det är ingen brådska på det sättet. Hur går det med din kristallsamling? Det har varit lite paus på den. I och med att vi har flyttat. Och... ja, det går mycket pengar åt att flytta och köpa möbler och sådana saker. Det kostar ju. Och så har vi fixat med balkongen och... ja, vi har adopterat en liten kompis till Alfons och så. Mm. Så att... sån...
Och så bara nu kan jag inte använda mitt finger. Nöjesshopping har jag inte gjort så mycket av. Utan mest liksom att ja, investera till lägenheten helt enkelt. Och det, mina vänner, är nog klart för idag. Alltså jag blir typ så här, jag känner mig typ lite förkyld för att jag har suttit i en iskall bil nu, för den är inte igång. Helt immiga rutor, jag ser nu. Alltså det är så kallt, jag fryser. Jag känner mig typ lite förkyld. Jag ska dra igång värmen här. Men ja, det är väl det egentligen jag skulle prata om med er idag. Så tusen tack för att ni ställer era frågor. Något som jag kommer tänka på som kunde vara en rolig video, det är i och med att jag och Carl, vi har ju 2 år nu den 13 januari. Och jag tänkte såhär, hade det inte typ varit roligt att göra en, alltså bara hardcore förhållande Q&A, där jag svarar på frågor om, för att alltså det är ändå en rolig grej i och med att Carl är mitt första förhållande. Och liksom, ja, prata om hur det känns liksom att vara i sitt första förhållande och allt sånt här. Det kan jag tänka mig, ja. Är det en rolig grej? för att tycker ni det också, så kan jag absolut göra en sån video. Men ja, tusen tack för att ni kollade på den här videon. Ta jättegärna och tryck tummen upp om ni tyckte om den. Och glöm inte att prenumerera så att ni inte missar när jag lägger upp något nytt på kanalen. Men ja, ni får det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!